ikväll har vi höstens sista och största gäster, regissörerna Björn Stein och Måns Månlind. Vi börjar tycka med att välkomna dem. Jag och Måns träffades när vi var typ 8-9 år. På den tiden så pantade vi en jävla massa flaskor och fick pengar för det. Och då kunde vi gå på bio för de pengarna. Och sen så gick det massa år och sen så pluggade vi på olika håll. Vi började jobba på olika håll. Framförallt det här, alltså Stockholms filmskola. Måns sitter i Stockholms filmskola. Mm. För då var det DI som fanns. Och det var 3 pers vartannat år, jag vet inte hur det är nu. Men... 6. Man sökte, 6. Men så visste man att vi kommer inte komma in. Nej. Och därför sökte vi till Stockholms filmskola bara för att lära oss hur gör man film. Hur lär man sig hantverket? Liksom. Men det var för Måns ringde och sa, jag har hittat en skola. Jaha, då var det en kvällsskola. Jag hoppade faktiskt av innan jag blev klar för att jag fick ett jobb. Men det gav ju mig... jättebra kontakter. Jag fullföljde mina studier. Eftersom vi började, Björn hade regisserat mycket reklamfilm själv. Jag hade gjort en eller två tv-serier själv. Men så kom vi fram till en film som vi ville göra tillsammans. Och då så kom vi fram till att vi gillar ju båda skådespelare. Och vi gillar ju båda teknik. Så då kan vi inte göra den här klassiska uppdelningen som till exempel Coen Brothers gör med att en tar hand om skådespelare och en tar hand om kameran. Och då kom vi fram till att vi kan göra det på att det är om vi singlar en slant. Och då tar vi varannan dag. Och sen dess har vi kört på det att när den som börjar regissera, jag pratar med skådespelare och sköter kameran och sådär. Och Björn är bara det vi kallar best buddy. Så han sitter bara, i positiv. Nej, man kommer med tips och det är inte så mycket jobbig. Och sen kommer kaffe och sådär. Men framförallt också snacka med producenter, scenografer om morgondagen eller problem eller sånt där. Då kan han försvinna. Och så nästa dag så byter vi och så är det tvärtom. Nu får du vara nog med det här jävla tramset. Du nämnde ju här att boardar, alltså ni använder storyboard. Det är två saker som är viktiga med storyboard, så det är ju att man tänker igenom filmen när man gör det på ett annat sätt. Man kan läsa ett manus 3000 gånger, men det är inte förrän du börjar tänka, vänta nu, är det en halvbild? Är det en helbild hela scenen? Eller hur ska vi in med en kran? Det är först då filmen tar fart. Hitchcock sa, jag tycker Hitchcock är en jävligt överreklamerad regissör, men han gjorde ju vissa bra grejer, men han sa en sak att filmen görs innan, det vet ni ju. Och sen bara, att filmar var bara ett sätt att ta hand om det. Men det finns något som ligger i det, men det viktiga när man gör storyboards tycker vi, det är ju så att okej, det här är planen och vi kör så, men man ska inte bli helt låst vid det. För att ibland så kanske det är skönare här bortifrån, även fast vi har tänkt det här. Ja, men det viktigaste är att ha en plan. Hur jobbar ni med manus? Om man sa så här, idé och manus. Det är olika. Måns är ju författare, så att han skriver ju. Så att Storm skrev Måns helt. Och sen så, jag kommer ihåg, Storm var någon slags terapiarbete, va? Den filmen fanns sig själv. Jag skrev första akten, precis som du säger, terapiarbete i min sommarstuga i Hennebostrand. Och den filmen följer verkligen det rådet med att det är svårt om att veta var man slutar någonstans. Alltså, always know your ending. Och så var det inte med det, eftersom jag hade bara börjat skriva för att det var kul. Och därför tog det så himla lång tid att hitta vad det handlar om. Hello. Is Adam there? I'm sorry, Dr. Harding. I'm the only one here. Genom Storm fick ni amerikanska agent. Ja, vi hade jättekul. Vår manager först, han var lite bakis, men valde ändå att gå på American Film Market och såg den här konstiga svenska filmen som man ändå kände, jag ska kolla på den där. Och så var det Storm och han bara, wow. Och då visade han det sen runt för hela stan där. Och då får man agent också. Vi landade på The Death Star, som vi kallar det, CIA. De är fantastiska om man är unga som vi var, gröna med det. Men Shelter är, ja, som sagt, det är en övernaturlig thriller, kan man säga. Drar åt skräckhållet. Den tog väl kanske ett halvt år, tror jag, för oss att få gjord. Från att vi blev så att säga kontrakterade och de ville att vi skulle göra den, så var det en jättelång process. Men det är också extremt talangdrivet där när man gör film. Det är så här, vem har du med? Vilka skådespelare är det? Det är extremt. I Sverige finns det inga skådespelare som per se säljer biljetter bara för att det står det namnet på. Det finns ju många som är duktiga som folk vill se, men det behöver vara rätt sammanhang och timingen måste sitta på ett annat sätt jämfört med om Tom Cruise gör en film, så står folk där och går på den oavsett vad fan den är. I didn't recognize this world.
We've lived safely for years and now you brought humans into this colony. Vi hade gjort shelter och det har gått bra. Och då så var det så att vår agent skickade oss, han rappade nämligen manusförfattaren, så han skickade Underworld till oss. Och vi var såhär, ja okej. Okay, under the table som man säger. Ja. För det var 5 stycken regissörer som var tillfrågade och vi var inte någon av dem. Nej. Men varför vi fick det var dels att vi gjorde en prestation som var väldigt här borta när alla var andra var här. Mm. Vi ville bara satsa på det emotionella. Den första klippningen av Underworld, då grät folk. Sen så klipptes den om av studion och då gråter man inte. Och sen så finns det studion kvar fortfarande. Det är en studiofilm. Det är de som bara tar upp plånboken och betalar allting. Och då var det fortfarande en snubbe kvar. Och det var studiochefen. Och man sa, jag vill ha 7 feta bilder. För om jag har 7 feta bilder, då kan jag bygga en trailer runt det. Och sen är filmen hemma. Det är också bra för själva filmen. För att om du bara har massa halvbilder, då kan du ha en hur effektiv och stark actionsekvens som helst. Du måste ha de där vida, feta bilderna som du bara känner, wow, coolt, bio, inte tv. Men det enda vi hörde under hela filmen var, there's no money, guys, there's no money. Och då sa vi så här, men hörni, så här, jag har inte sett en biljakt med varulvar än. Det gör vi. Ja, presenter bara, ja, men det är bra, det gör vi. Och då plötsligt var banken öppen, så fick vi, och så fick vi, jag vet inte om det var 10 eller 20 miljoner alltså kronor alltså. För att göra bara det här. Och 2-3 extra inspelningsdagar, och för att, it was a great idea. Och det är trailerbilder, ja det blev trailerbilder. Och de, alltså det, för det här är ju en business. Det är liksom, och det måste man veta när man ger sig in i Hollywood. Liksom. I början var vi jävligt skraja, för att vi trodde att vi kunde få kicken hela tiden. Under inspelningen. Sen förstår man så här, när man är klar med inspelningen så förstår man så här, du kommer inte få kicken. Vi svenskar här, ingen kommer få kicken, därför att det sista någon producent vill är att honom som, ja det är den där filmen som regissören fick kicken, det är bara bad vibes. Och då måste man hitta en ny regissör, och ja, det är ju inget man drömmer om, utan tvärtom. Så att du är hands on hela vägen. Det stora graden tror jag inte någon var med och tyckte någonting. Det enda som hände var klippningen. Vi satt i klipprummet med den här alfahane homon som jag snackade om och hans assistent. Och så säger jag någonting om, ja men den här scenen är till för det. Då säger han så här, why don't you shut the fuck up? det är så hårt är det liksom. Men var det inte den största box office-succén den säsongen? Ja, den kom etta på USA-toppen, box office, och det är den största Underworld-framgången. Du föddes med musiken. Men ändå har ni efter det gjort film här och gjort drama. Mm. Och då blir, så, och då blir man blir så här pigeonholed att man är, ja det har vi gjort skräck och action, nu får vi bara det. Det är ingenting emot det, men som du säger, men vi gillar ju hoppa från tuva till tuva så att säga. Så då vill vi göra något emotionellt efter det. Det viktiga är att göra saker man gillar. Så jag tror så här att bara hitta projektet som du brinner för. För när du brinner för det, då säger du till de andra att det här är, ja du vet, Underworld liksom, det var ingen viktig film. Men vi hittade liksom någonting i den som vi brann väldigt mycket för. Och vi hittade liknelser mellan vampyrer och judar och förintelse och sådär liksom. Så vi tyckte att det här är bra. Då tycker jag att det är synd men nödvändigt att runda av här. Okay. Och tack för att ni kom hit och delade med er så generöst av er kunskap. Ja, tack.